Hamas mördar, kidnappar och våldtar. Män, kvinnor, gravida, gamla, sjuka och barn, helt oskyldiga, fullständigt fredliga ungdomar på musikfestival, allihopa slaktas bara för att de är judar. Tusentals raketer skjuts mot israelisk civilbefolkning och mördandet firas och jublas åt av islamister världen över, även här i Sverige. Och mitt i allt det här så är det en massa människor, framförallt inom vänstern, som ändå lägger lägger allt fokus på att skuldbelägga Israel och bekymra sig mer för Israels motreaktion än för terroristorganisationerna som vill mörda och fördriva alla judar. Lokalpolitiker för Vänsterpartiet kräver att den Israeliska staten ska avskaffas och riksdagsledamoten Daniel Riazat kallar det äckligt att partiledaren tar avstånd från Hamas terror som han istället utmålar som en del av något slags legitim frihetskamp. Det här är en skruvad världsbild som tyvärr återkommer om och om igen. Inom vissa delar av vänstern så verkar det accepterat och urskulda och frottera sig med vilka svin som helst, bara de lyckas utmåla sig själva som någon slags underdogs i kampen mot USA och väst. Både Gaza och Västbanken styrs av totalitära regimer, grundläggande fri och rättigheter saknas helt, hbtq-personer flyr i tusentals till Israel där de har fullt skydd för sina rättigheter. Det är bisarrt, särskilt av den vänster som brukar säga sig värna om utsatta gruppers rättigheter kan man tycka, att framställa det som om Israel vore huvudproblemet. Sanningen är snarare att även om de palestinska extremisterna fick precis som de ville och lyckades fördriva varenda jude över en natt så skulle ju Palestina fortsätta vara en totalitär och eländig plats att leva på eftersom palestinska politiker har lagt väldigt mycket kraft på våldsamt motstånd mot Israel och samtidigt väldigt lite kraft på att göra något konstruktivt i de egna samhällena och det här har de fortsatt få stort folkligt stöd för. Och idag ska vi titta närmare på det här, den skeva bild av Israel-Palestina-konflikten som många för fram, både medier och politiker och varför det enda rimliga, oavsett om du är höger eller vänster, borde vara att stå bakom Israels rätt att försvara sig. Och vi, ja, det är ni där hemma förstås och så jag, Jesper Sandström, som minst en gång i veckan pratar politik här på Timbros Youtube. Tryck på knapparna här nere för att gilla videon och prenumerera på kanalen. Då visas den också för fler. Och sprid den gärna i dina sociala medier och säg vad du tycker i kommentarsfältet här nere. Nu kör vi! I lördags utsattes Israel för den värsta terrorattacken på väldigt länge. Ett drygt tusental människor har mördats, många fler har skadats och terroristerna från Hamas var helt inriktade på försvarslösa civila, även små barn. Helt i enlighet med deras värdegrund skulle man kunna säga eftersom Hamas stadgar från sent 80-tal föreskriver att judarna ska utrotas. Ändå klarar många, alldeles för många, svenska politiker och vänstertyckare inte av att fördöma dem som det folkmördarslödder de faktiskt är. Jag kom att tänka på en radiointervju från 2014 med miljöpartisten Bodil Ceballos som jag minns eftersom jag gjorde misstaget och lyssna på den sent på kvällen och blev så illa till mods att jag sen knappt sov på hela den natten. Ceballos argumenterade för att man skulle förhandla med Hamas. Och när hennes kollega i EU-parlamentet Lars Adaktusson påpekade att det är svårt för Israel att förhandla med Hamas eftersom Hamas stadgar kräver att Israel utplånas så svarade Sebaeus med att kalla stadgarna kanske rätt så väldigt gamla, faktiskt. De var drygt 20 år gamla då. Och understryka att Hamas minsan har förändrats genom åren. Ja, vi kan ju lyssna på det. Och sen det här som, som Lars säger om Hamas och stadgar. Det kommer från Hamas stadgar och de är relativt gamla. Kanske rätt så väldigt gamla faktiskt. Och där finns ju olika grenar inom Hamas också. Men nu har vi ju de facto den situationen att Hamas styr Gaza och att Hamas har suttit i alla fall ända till alldeles nyligen i en samlingsregering. Mm. Och eh, vi måste på något sätt förhålla oss till att Hamas finns och inte bara avfärda dem. Det var rent skitprat redan då förstås och det blev sorgligt övertydligt i lördags. Hamas har inte förändrats ett dugg. De är och har alltid varit en folkmordssekt. De ser oskyldiga civila, även små barn, som helt legitima mål. I ljuset av det så är det ett jävla mörker hur svenska politiker har jamsat med dem och urskuldat dem. Och det är därför det är rätt och riktigt att bli förbannad när sossen Jamal El-Haj går på konferens och myser med deras företrädare. En konferens som i åratal har spridit just judehat. Visst, han har pliktskyldigt tagit avstånd från Hamas mördande av civila, men det är emotioner som lägger betydligt mer kraft på att fördöma Israel. Han kramas med en av Hamas främsta företrädare i Europa. Han deltog på en sorgeseremoni för Hamas ledaren Sheikh Yassin under tidigt 2000-tal och här i Malmö 2017 14, står han längst fram vid en manifestation under två Hamas-flaggor. Ändå försvaras han så här av Magdalena Andersson. Han har ägnat sitt politiska liv åt att kämpa mot Hamas. Jag tror inte det finns någon riksdagsledamot som har så många gånger i riksdagen skrivit motioner eller uttalat att Hamas är en terroristorganisation och är hans största politiska fiende. Av någon anledning tvivlar jag på att Andersson hade kunnat försvara en politiker som hängiven antinazist om det hade framkommit att den är myspyst med framträdande nazister medverkat i sorgeceremoni för en nazistledare och i manifestationer under flagg. Eller att Bodil Sebajus skulle ha urskuldat en nazistorganisation som i och för sig ville mörda alla judar drygt 20 år tidigare med att de kanske eventuellt inte vill det längre. Men det verkar som att när det handlar om Palestina då går det att komma undan med en fruktansvärd massa saker som aldrig annars hade passerat. Vänsterpolitiken Björn Alling exempelvis skriver att citat, Israel som stat måste avskaffas så att ett fritt och demokratiskt Palestina kan byggas från havet till floden för alla landets invånare oavsett bakgrund. Nu har partiet glädjande nog inlett ett uteslutningsärende mot honom men samtidigt så får han stöd av flera tunga namn internt, bland annat tidigare riksdagsledamöter. Jag undrar vad de föreställer sig ska hända med judarna i området om staten Israel avskaffas och makten överförs till dem som idag verkar för att bekämpa Israel med hjälp av barnamord och terror. Ett händelseförlopp som inte tycks röra Alling nämnvärt men som förmodligen hade fått Heinrich Himmler och mysa i sin grav. Och Även bland de som inte rakt av vill utplåna Israel så frodas bizarra antydningar om att Israel skulle vara den aggressiva parten. Max Järnek på vänstertankesmedjan Katalys tycker att det är rimligt med reservationer i stödet till Israel och kallar dem för en apartheidstat som genomför etnisk gränsning. Popstjärnan Sara Larsson, omhuldad av just Magdalena Andersson som framtida politiker Ämne. Hennes första reaktion efter Hamas terror var att visa stöd för Palestina och jämföra det med stödet till Ukraina. Vad svarar man på sånt? Då? Det är väl sant att den totala belägring av Gaza som Israel nu har meddelat kommer att få fruktansvärda humanitära konsekvenser för de som bor där. Ja, det är det, men då får man påminna sig om att det här är ett svar på Hamas attacker. Det är inte ett angreppskrig. I det senaste demokratiska val som hölls, 2006, så fick judemördarna i Hamas drygt 44 procent av rösterna och stödet för dem har fortsatt att vara starkt. Det finns alltså en viktig parallell mellan det helvete som Gazaborna nu ställs inför och det helvete som civila tyskar fick genomlida efter att ha fört Hitler till makten. Det är ett helvete för de civila som drabbas men den angripna parten kan inte låta bli att slå tillbaka bara för att se till att inga civila drabbas och det blir bisarrt att försöka göra Israels motreaktion till den stora oförrätten i sammanhanget. Förhoppningsvis kan det gå just så som det till sist gick i Europa och sluta med att ondskan trycks tillbaka men vi kan inte lura oss att tro att den försvinner utan kamp genom att man lägger ner vapnen och försöker ytterligare tröstlös diplomati med de som så tydligt har visat att våldet och terrorn är ett mål i sig. Självklart så är varje oskyldigt dödsoffer en tragedi. Självklart är det ett omänskligt mörker när barn och civila dödas oavsett om de är israeler, palestinier, tyskar eller britter, ryssar eller ukrainare. Och självklart finns risken att varje civilt dödsoffer av fullt förståeliga skäl föder nya terrorister som inget hellre vill än att hämnas på Israel. Men vad ska Israel göra annat än att slå tillbaka med full kraft? De har åtminstone försökt minimera civila dödsoffer vilket är enormt svårt eftersom Hamas med vett och vilja gömmer sig mitt ibland, inuti och under civila byggnader men de gör åtminstone en ansats att minimera lidandet för oskyldiga israelerna, medan Hamas å andra sidan under jubel och hurrarop vill maximera detsamma. Det har spritts en bild på sociala medier som visar att många fler palestinier än israeler har dött i de senaste årens konflikter. Som för att visa att Israel är den aggressiva och övermäktiga parten. Men förklaringen till de siffrorna är ju att israelerna gör allt i sin makt för att skydda den egna civilbefolkningen medan palestinska myndigheter och Hamas i synnerhet och skiter fullständigt i civilbefolkningen. Gladeligen använder de som mänskliga sköldar och återigen i sina stadgar lyfter fram döden för den islam islamistiska kampen som den högsta önskan en människa kan ha. Visst har också Israel, som alla stater i krig, begått övertramp. Visst kan man kritisera och problematisera den israeliska statens agerande, hur de har fört krig, hur de har hanterat de palestinska områdena. Men man måste om man är ärlig påminna sig om att allt Israel har gjort, det har de gjort omgivna av människor och organisationer som inget hellre vill än att förinta Israel och driva ut judarna i havet. Det var vad grannländerna lovade att göra kort efter att staten Israel bildades och det är i ljuset av sånt kompakt antijudiskt mörker som Israel har tagit alla sina säkerhetspolitiska beslut. Det är inte rimligt att försöka framställa Israel och hennes fiender som lika goda kolsypare som ömsesidigt träter om någonting. Israel har byggt upp en demokrati med starkt försvar för mänskliga fri och rättigheter omgivet av länder där nästan inga sådana respekteras. Inte en perfekt demokrati för all del, inte på långa vägar men god nog att klassas som ett fritt land av oberoende bedömare samtidigt som de palestinska områdena och flera av grannländerna är några av världens minst fria i klass med Kina, Ryssland, Kuba och Venezuela. Ändå återkommer den här falska balansen jämnt och ständigt där man försöker utmåla parterna i konflikten som jämnbördiga och typ lika goda kolsypare. Något av det mest groteska hördes i Studio 1 häromdagen i en intervju med Jonathan Conricus, svensktalande talesperson för den israeliska armén. Nu representerar, representerar du ena sidan i den här konflikten. Men jag tänkte fråga om det här att... Ni, Isra... skulle, jag, skulle jag representera den andra sidan? Nej, nej jag, jag bara påpekar nej. att Hamas inte har samma bild som dig. Men det är Nej, 1500... Hamas är en blodtörstig terrororganisation. Hamas är en terrororganisation som är lika blodtörstig och grym som ISIS. Det är vad Hamas är. Jag tror inte att man kan dra en jämförelse mellan Hamas och Israel och säga att ja, detta är Israels perspektiv. Utan det handlar om en demokratisk stat som har blivit Okej, överraskad och attackerad. Fråga... Ja, nu är inte Hamas här och kan försvara sig. Det är en rätt hissnande ståndpunkt. Och... Inta. Och samma sak syns när medier, exempelvis Ekot, rapporterar dödssiffror och pratar om 3000 döda utan vidare redovisning av att det å ena sidan var ett drygt tusental Hamasterrorister och å andra sidan i huvudsak civila israeler. Kanske blir den senaste veckans terrorråd en påminnelse till politiker och tyckare i övriga världen om att det inte går att dalta med palestinska terrorister. Kanske leder det till fler kritiska följdfrågor för de som myser med Hamas-företrädare eller skarpare markeringar om några SSUare även i framtiden börjar skandera om att krossa sionismen. För de rörelser som ropar allra högst om det inte fan är det någon politisk ideologisk kamp mot sionismen de vill ägna sig åt. De vill krossa Israel, eller ja, avskaffa Israel som det heter när vänsterpartister med Hamasvänlig fingerspitsgefyl uttalar sig. Och om du nu spekulerar kring vad som skulle hända om Israel avskaffades, ja, då kan du googla rätt på bilderna av barnen som Hamas kallblodigt mördade. De slåss inte för någons frihet och de skulle aldrig uppnå något gott om så varenda Israel försvann imorgon utan de skulle bara sprida vidare det islamistiska helvete som idag råder i Gaza. Om du kan ta in allt det här och ändå tvekar kring att ta ställning för Israel just här och just nu, då vet jag verkligen inte vad mer jag ska säga till dig. Tack för att ni orkade titta även idag. Om ni tycker att jag sa något vettigt så får ni förstås som vanligt gärna gilla och dela videon och säga vad ni tycker i kommentarsfältet. Ta hand om er själva och varandra så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Tack för den här gången.